Nu ska jag berätta hur man gör en pålstek. Det är ett sätt att göra en ögla i änden på ett rep. Det kan vara väldigt bra till massa saker. Den här är väldigt stark och den går inte upp av att man drar den hårdare. Nu ska jag göra det långsamt så att ni ser hur det går till. Om du är högerhänt, då brukar det vara lättast att göra så här. Ha repet så här. Sen gör du en ögla på precis det här sättet. Att den här delen ligger över den här delen. Okej? Okay? Sen har du den här tampen. Går upp i öglan underifrån. Går runt. Och så ner igen. Och så drar du åt. En gång till. Gör en ögla. Den där ska ligga över. Den där ska ligga under. Så tar du tampändan här. Genom öglan underifrån. Runt. Och så ner igen. Och så drar du åt. Väldigt bra för en fast ögla. Det som är så bra med pålstek, det är också att trots att man drar åt den super hårt, så är det ganska lätt att öppna den sen när den är lös. Då vänder man på den och så säger man att man bryter nacken på knopen så här. Då är det lätt att pilla ur den där igen fast den har varit jättehårt åtdragen. Är man vänsterhänt så kan man göra likadant fast åt andra hållet. Då vänder du på den. Den delen ska då vara överst. Upp genom öglan. Runt där. Och så ner igen. Vad roligt det är.